Hej och varmt välkommen tillbaka till vår svenska podd. Här lär du dig svenska med äkta samtal från vardagen. Jag heter Lina. Och jag heter Erik. Det är skönt att vara här igen. Lina, hur mår du idag? Jag mår bra, tack. Dagen var lite stressig, men jag ser fram emot att spela in det här avsnittet nu. Och hur mår du? Jag mår också bra. Jag är lite trött, men glad. Och ärligt talat ger det här samtalet med mig alltid ny energi. Det är skönt att höra. Och vårt tema idag passar väldigt bra till det. Precis. Idag pratar vi om hur man berättar om sin dag på svenska. Kanske undrar du nu, varför är det egentligen viktigt? Helt enkelt för att din vardag är full av situationer där du kan använda svenska. Och det är också väldigt praktiskt i samtal. Precis. Folk frågar ofta om din vardag. Till exempel, vad gör du på morgonen? Eller, hur var din dag? Om du övar på det nu är du förberedd. Du blir inte stressad utan vet redan vad du kan säga. Att prata om sin egen dag är som en liten verktygslåda med meningar. När någon frågar tar du fram en mening och är redo för samtalet. Precis. Om du övar i förväg låter din svenska naturligare och du känner dig säkrare när du pratar. Innan vi börjar vill vi påminna dig om 2 viktiga saker. I slutet av det här avsnittet är Alex med igen. Han förklarar några viktiga ord från dagens avsnitt med exempel och en liten repetition för dig. Stanna därför kvar till slutet. Förresten, Erik, vi har funderat på att ge er extra övning. Ja, precis. Ett slags extra material till avsnittet. Något som ni kan använda efter att ni har lyssnat, om ni vill. Men vi undrar nu om det verkligen skulle hjälpa er. Vissa lär sig helst bara genom att lyssna. Andra behöver någonting att titta på eller repetera. För mig hjälper det ofta att gå igenom saker lugnt en gång till. För mig också. Särskilt för att kolla vad jag faktiskt har förstått. Därför tänkte vi på ett litet tilläggsmaterial till avsnittet. Med några förståelsefrågor. Så att du själv ser, vad har jag förstått, vad inte? Och kanske några enkla övningar. Till exempel om viktiga ord från podden. Eller små uppgifter för vardagen. Men vi vill inte göra något som ni inte behöver. Precis. Därför vill vi höra er åsikt. Skulle ett sådant material hjälpa er? Eller räcker podden ensam? Vill ni hellre ha frågor att fundera på? Eller övningar att göra? Kanske bara en kort sammanfattning. Skriv gärna i kommentarerna vad som hjälper er mest. Er feedback är mycket värdefull för oss. Så kan vi göra podden ännu bättre för er. Vi är nyfikna på era idéer. Så, i det här avsnittet visar vi er steg för steg hur ni kan prata om er dag. Vi ger er exempel, enkla meningar och små personliga historier. Och i slutet kan du beskriva din egen dag på svenska. Det är ett viktigt steg för att tala mer flytande. Då börjar vi nu med morgonen. Morgonen är inte så lätt för många människor. Hos mig ringer väckarklockan 7. Och ärligt talat har jag ofta ingen lust att gå upp. Det känner jag igen. Min klocka ringer redan 6:30. Jag säger alltid, bara 5 minuter till. Men 5 minuter blir snabbt 20. Ja, precis så är det. Men ändå går jag upp. Först borstar jag tänderna och tvättar ansiktet.
Sedan går jag och duschar. Det varma vattnet hjälper mig att bli riktigt vaken. Ja, duschen är också väldigt viktig för mig. Den känns som en ny start. Efter duschen känner jag mig ren, fräsch och redo för dagen. Sedan går jag till köket. Det är dags för frukost. Oftast äter jag bröd med lite smör och sylt och ibland också ägg. På helgen gör jag ibland pannkakor om jag har lust. Och såklart kaffe. Kaffe är mycket viktigt för mig på morgonen. För mig är frukosten lite enklare. Jag dricker oftast bara te och äter rostat bröd. Men om jag är väldigt hungrig äter jag också müsli med mjölk. Ni ser, det här är saker ni enkelt kan säga på svenska. Jag äter bröd. Jag dricker kaffe. Jag äter ägg. Jag dricker te. Det är mycket enkla meningar, men när man sätter ihop dem berättar man redan en liten historia om sin morgon. Efter frukosten gör jag mig klar för jobbet. Jag klär på mig, kollar min väska och ser mig om i lägenheten en gång till. Lampan av, plånbok, mobil, nycklar, allt finns. Sedan säger jag snabbt hej då och går ut. Hos mig är det liknande. Jag klär på mig, tittar kort i spegeln och gör i ordning mina saker. Jag packar ner min laptop, min vattenflaska och ibland ett litet mellanmål. Och jag kollar alltid mina nycklar. Det låter viktigt. Ja, en gång glömde jag nycklarna i lägenheten och låste mig ute. Sedan dess kontrollerar jag alltid mina nycklar innan jag går. Till slut öppnar jag dörren, tar ett djupt andetag och säger okej, nu kör vi. Det är stunden när dagen där ute verkligen börjar. Och när vi ändå pratar om vår dag kan vi också kort berätta vad vi egentligen jobbar med. Ja, en liten hemlighet om oss. Vi arbetar båda som språklärare på en skola. Precis. Det betyder att vår vardag handlar mycket om språk, lärande och människor. Varje dag står vi framför klasser eller sitter i onlinekurser och förklarar svenska. Och vi lyssnar väldigt mycket. Våra elever berättar vad som är svårt för dem. Till exempel att lyssna, prata eller förstå i vardagen. Många säger till oss: jag förstår svenska, men jag förstår inte människorna när de pratar. Eller, på lektionen går det bra, men ute är allt annorlunda. Just de här meningarna hör vi nästan varje dag. Därför funderar vi mycket på hur man kan förklara språk bättre. Inte med svår grammatik, utan med äkta exempel. Från vardagen, från samtal, från situationer som verkligen händer. Som lärare ser vi också att lärande tar tid. Och att varje människa lär sig på sitt eget sätt. Vissa lär sig gärna genom att läsa, andra genom att lyssna. Många behöver repetition och lugn. Och framför allt behöver de mod. Mod att göra misstag och ändå fortsätta prata. Just därför startade vi den här podden. Vi ville skapa en plats där svenska låter lugn och ärlig. Utan stress, utan prov, utan press. Precis så som vi också pratar med våra elever. Det roliga är, vi jobbar på samma skola. Ja, så lärde vi känna varandra. Mellan lektioner, raster och många samtal om språk. Till slut insåg vi tänker väldigt lika om språkinlärning. Och vi vill dela de här erfarenheterna. Inte som experter ovanifrån. Utan som lärare som varje dag ser var de riktiga problemen finns. Och som vet, lärande får också vara lätt. Precis. Och därför är vi glada att ni lyssnar idag. Och att ni lär er svenska tillsammans med oss. Kanske undrar ni nu, när spelar vi egentligen in den här podden?
Bra fråga. Oftast spelar vi in podden på helgen. Ibland också efter jobbet om vi har nog med energi. Den här podden är vårt hjärteprojekt. Vi gör den för att vi tycker det är roligt, även utanför vårt vanliga arbete. Vi jobbar tillsammans på jobbet och kommer sedan hit för att dela våra historier med er. Kollegor på jobbet och också här i podden. Så, nu pratar vi om min väg till jobbet. Min väg börjar tidigt på morgonen. Jag går ut ur huset och tar bussen. Ibland är det lugnt, ibland väldigt fullt. För mig är det annorlunda. Jag kör oftast bil till jobbet. Vägen är inte lång, men ofta stressig. På bussen står jag ibland hela tiden. Jag håller i mig och är fortfarande trött. Då lyssnar jag på musik eller bara på rösterna. I bilen sitter jag ensam. Jag lyssnar på radio eller tänker på dagen. Men köer gör mig ofta otålig. Vägen till jobbet påverkar mitt humör. En lugn morgon hjälper mig mycket. En stressig start gör dagen tyngre. Det är samma för mig. När vägen är lugn är jag mer avslappnad. Då börjar jag dagen bättre. Om sådana saker kan ni prata på svenska med helt enkla meningar från vardagen. Till exempel om er egen väg till jobbet. Så blir det naturligt att lära sig svenska. Och sedan kommer min favoritdel av arbetsdagen. Lunchen. Äntligen! Vid det äter jag ofta med kollegor. Ibland tar jag med mat hemifrån, ibland beställer vi tillsammans. Lunchen är som en liten paus mitt på dagen. För mig är det ofta något lätt. Till exempel ris med grönsaker eller en smörgås. Och jag dricker mycket vatten, annars blir jag trött senare. Efter maten går jag ofta ut en kort stund, kanske 5 eller 10 minuter. Det hjälper mig att rensa huvudet. Det är en mycket bra vana. Ibland sitter jag bara med kollegor, vi pratar lite, skrattar och delar små historier. Efter det är jag redo att jobba vidare. Sedan börjar jobbet igen. Fler mejl, fler uppgifter och ibland möten. Vissa dagar känns det tungt, men när jag slutför en stor uppgift är jag stolt. Det känner jag igen. Det är en skön känsla när man kan säga jag har gjort mitt jobb, idag har jag gjort något viktigt. Och ni, våra lyssnare, kan också beskriva det. Med helt enkla meningar. Jag äter lunch. Jag dricker vatten. Jag pratar med kollegor eller vänner. Jag går ut en stund. Jag jobbar vidare. Det är enkla ord, men om ni använder dem varje dag blir de starka. Och sedan slutar arbetsdagen till slut. Den känslan är bara bra. Jag säger hej då till mina elever och tänker, ja, det är klart. Och ja, den stunden när man reser sig, sträcker ryggen och känner sig fri. Som en liten seger i slutet av dagen. Sedan kommer vägen hem, min andra resa för dagen. Ibland är bussen fortfarande full, men jag vet att jag är på väg hem. För mig är det liknande. Bilresan kan vara jobbig, särskilt med trafik. Men jag lyssnar på musik och det hjälper mig att slappna av. När jag kommer hem gör jag först en sak. Jag äter. Oftast äter jag middag med min familj. Ris, kyckling, sallad, något enkelt. Middagen är något speciellt för mig. Det handlar inte bara om mat, utan också om gemenskap. Vi sitter tillsammans, pratar om dagen och delar våra tankar. Det känns varmt. Efter middagen duschar jag ofta en gång till. Det gör mig fräsch och hjälper mig att varva ner. Hos mig är det likadant. Och sedan börjar kvällen med fritid. Ibland läser jag, ibland tittar jag på TV och ibland studerar jag lite svenska.
För mig handlar kvällen mest om att koppla av. Kanske ringer jag en vän eller lyssnar på musik. Och ibland spelar vi in den här podden. Ja, på kvällen börjar ofta vårt andra lilla jobb. Vi delar våra historier med er. Och ni ser, även den här delen av dagen är lätt att beskriva. Jag äter middag. Jag tillbringar tid med min familj. Jag duschar. Jag tittar på TV. Jag läser en bok. Vardagsspråk. Enkla meningar som hjälper er att tala svenska säkrare och mer flytande. Och sedan kommer dagens sista del, natten. För mig är det stunden då jag verkligen kopplar av. För mig också. Kvällen börjar med att jag borstar tänderna igen och tar på mig bekväma kläder. Precis, pyjamas på. Ibland tittar jag snabbt på mobilen, men inte för länge, annars somnar jag dåligt. Det känner jag igen. Jag tänker ofta bara 5 minuter och plötsligt är det 30. Därför försöker jag avsluta dagen lugnt. Jag läser till exempel några sidor i en bok eller lyssnar på låg musik. Jag tar gärna en stund på kvällen för att tänka. Vad har jag gjort idag? Vad kan jag göra bättre imorgon? Det känns lugnt och bra. Och sedan stänger jag ögonen och somnar. Oftast runt 11. Hos mig är det liknande. Och ni märker säkert hur enkelt man kan säga det. Jag borstar tänderna, jag byter om. Jag läser en bok, jag går till sängs, jag somnar klockan 11. Att prata om sin egen dag kräver inga svåra ord. Det är bara många små steg. Och om ni övar på det regelbundet lär ni er inte bara svenska. Ni blir också mer medvetna om er egen vardag. För att hjälpa er ännu mer tar vi nu in Alex. Alex förklarar nu några viktiga ord från det här avsnittet. Han säger vad de betyder, ger exempel och ni kan säga orden tillsammans. Stanna alltså kvar. Så blir er svenska ord för ord bättre. Alex, nu är det din tur. Hej allihopa, jag heter Alex. Idag tittar vi på några viktiga ord från det här avsnittet. Vi tar det lugnt. Jag förklarar ordet, ger ett exempel och sedan kan du upprepa. Pinsamt betyder att man känner sig obekväm eller skäms. Till exempel, det var pinsamt när jag spillde mitt kaffe framför alla. Pinsamt. En gång till. Pinsamt. Passion betyder något du älskar och som är viktigt för dig. Till exempel, musik är hans passion, han spelar gitarr varje dag. Passion. En gång till. Passion. Arbetsväg betyder vägen från hemmet till jobbet eller skolan. Till exempel, min arbetsväg tar 30 minuter med tåg. Arbetsväg. En gång till, arbetsväg. Mardröm betyder något mycket obehagligt eller hemskt. Till exempel, att tappa passet på flygplatsen var en mardröm. Mardröm. En gång till. Mardröm. Paradis betyder en mycket vacker och perfekt plats eller stund. Till exempel, ön var så fin, den kändes som ett paradis. Paradis. En gång till. Paradis. Svaja betyder att röra sig långsamt från vänster till höger. Till exempel, träden svajar i vinden. Svaja. En gång till. Svaja. Praktiskt betyder något som är enkelt och sparar tid. Till exempel, att handla online är praktiskt eftersom jag slipper gå ut. Praktiskt. En gång till. Praktiskt. Ansträngande betyder att något gör dig mycket trött. Till exempel, ett maratonlopp är väldigt ansträngande. Ansträngande. En gång till. Ansträngande. Full betyder att en plats har många människor. Till exempel, bussen var full och jag kunde inte sitta. Full. En gång till. Full.
Lugn betyder en känsla utan stress. Till exempel, sjön var lugn och stilla. Lugn. En gång till. Lugn. Mycket bra. Försök att använda orden idag. Ju oftare du övar, desto säkrare blir din svenska. Tack så mycket Alex, det var väldigt hjälpsamt och tydligt förklarat. Ja, tack även från mig. Och till er kära lyssnare, bra jobbat idag. Ni har lyssnat mycket idag och tänkt aktivt. Det är inte självklart. Ni har lärt er att tala om er vardag, om morgonen, vägen till jobbet och små situationer. Och ni har sett, man behöver inga svåra ord för det. Enkla meningar räcker ofta helt. Till exempel, jag går upp tidigt. Jag åker till jobbet. Jag är trött eller nöjd. Just sådana meningar hjälper er att använda svenska i vardagen. Och just det är vårt mål med den här podden. Svenska ska inte bara vara ett skolämne utan en del av er dag. Därför vill vi nu bjuda in er att bli aktiva. Skriv gärna i kommentarerna och beskriv er vardag. Hur börjar er dag? Åker ni buss, bil eller går ni? Hur känner ni er på morgonen? Lugn, trött eller stressad? Det behöver inte vara långa texter. 2 eller 3 enkla meningar räcker. Det är en mycket bra övning för er svenska. Och ni hjälper också andra som lär sig. För många märker då, jag är inte ensam med mina svårigheter. Om ni gillade detta avsnitt, visa det gärna med en tumme upp. Så vet vi vilka ämnen som verkligen hjälper er. Och om ni prenumererar på podden missar ni inget nytt avsnitt. Vi planerar många fler samtal om vardag, arbete och verkligt liv. Ni hittar också extra övningsmaterial till avsnittet i beskrivningen. Med det kan ni öva det ni hört i lugn och ro. Kom ihåg, er vardag är den bästa platsen för att lära svenska. Ni behöver inte göra något speciellt. Använd bara det ni upplever varje dag. Därmed närmar vi oss slutet på det här avsnittet. Tack för att ni lärde er svenska med oss idag. Till nästa gång i vår svenska podd. Hej då och vi ses snart.